frukostfrallor och 2 frukostfrallor. Lite grövre frallor var det här. Okej, jag delade ju med mig av det igår för er på min story, att jag har världens idétorka, alltså gällande alla mina sociala medier, Instagram och YouTube, och ja, det är det egentligen. Det är inte det den här videon ska handla om och sådär, men jag delade med mig av det igår och så tipsade ni mig om grejer ni vill se, och det var liksom hundarna hela vägen igenom. Så idag ska ni få se mer av hundarna så det ryker, fattar ni? Vi ska se här vad som finns i frukostlådan för hundarnas del. Anknacke var det här, det är ju inte riktigt frukost kanske. Jag har kört på väldigt mycket torrfoder nu det sista, och det betyder inte att jag inte kan göra det idag igen för det, men de blir väldigt pruttiga av just torv, eller våtfoder helt enkelt. Så jag vill gärna kombinera det här. Så kolla den här fina veggi. Okej, så då toppar vi det helt enkelt med en vita prov varje. Så det blir lite kokosolja, kokosnötsolja här också. Jag har kört på det ett par gånger nu det sista. Jag älskar ju att preppa deras foder. Det har ni sett om ni följer mig på Instagram. Varsågoda. Vi kommer ut och kissa då. Vi kommer ut och kissa på sig lite då. Ja, det går där på morgon. Hej, bästis. Alltså så otroligt gött. I början var det ju så här att jag var tvungen att alltså, så här, stå och titta på Bettan. Jag måste vara med henne när hon ska rassa sig. Liksom. Jag får inte gå ifrån henne. Vilket var ganska så här, lite problematiskt i början. För jag visste inte hur länge hon ville ha det så. Jag fattade ju i början. Men hon var faktiskt så ganska länge. Det är först här nu ganska nyligen. Det är först nu ganska nyligen att hon har börjat så här, att jag släpper ut henne så kan jag gå in i huset direkt och kissa och så själv också. Och så går hon ut och står här och luktar och så jävla gött. Det är gött när jag faller på plats, Bettan. Är du nöjd nu med ditt liv? Är du nöjd eller? Anton har nu under ett par dagars tid har jag sett haft så här som en typ röd svullnad så här böld mellan 2 tår som jag har varit i kontakt med först vet faktiskt. Jag måste vara alltså varmt tipsa om den appen, så sjukt bra, alltså i mitt hjärta säger jag bara så bra. Man får prata med en veterinär i telefonen istället för att ta sig till en veterinär ibland för typ lite mindre problem som typ detta så här. Jag fick prata med en veterinär i alla fall och fick tips och råd om vad jag ska göra för att det eventuellt ska försvinna. Det känns som att den börjar försvinna nu efter att jag har rensat med klorhexidin i ett par dagar. Du tycker inte att det är så kul, Anton, men vi behöver faktiskt göra det en gång till. Åh, men det klarar du. Är det just det eller? Jag tar det på lite grann där på så, Anton. Och det gör ju inte ont, eller hur? Det gör ju inte ont. Ja, det ser faktiskt ut som att det har blivit värre nu, Anton. Får vi se? Ja, vi får se här hur det läker. Jag skulle ge det till efter helgen. Så är det inte det här, börjar det inte bli ganska så drastiskt mycket bättre på måndag så får vi åka till veterinären. Så får vi göra. Du tycker inte det är kul, Anton? Men vet du vad, så är det livet. Jag tycker inte heller det är kul att åka till läkaren. Men då, man kan liksom inte riktigt välja det direkt. Det är så man får göra. Alltså Anton är typ lite trött så här. Alltså jag vet inte om det typ är dags nu på något sätt att börja säga att han börjar bli äldre. Alltså inte så att han är gammal, men han är ju ändå 6 år nu. Och han är liksom inte ung. Alltså, och det tar in, alltså typ så här, jag har inte velat säga det så här. Jag tycker inte om att uttrycka det så här egentligen, men det är han ju. Eller skitsamma, det har för fan, nu håller jag på och babblar. Men alltså det är bara att jag märker att han blir lite så här typ sover mer helt enkelt. Jag hade planerat nu då lite grann inför den här videon då idag vad vi skulle göra och så, men han verkar trött. Inte så här att ni behöver oroa eller så här, men alltså, så han går ju med ut om jag ber honom och så här, men så fort vi kommer in så går han och lägger sig och han sover liksom djupt. Så han ska få lov att sova lite, så åker jag iväg och gör lite annat här nu som jag ändå hade tänkt göra idag. Han kan också få typ så här, eller han har börjat på det nu det sista, han har alltid varit jättehård med att han ska sova med oss i sängen. Det har alltid varit så hemma liksom, och det vet ju han att det är som en rutin, det är någonting vi så funkar hemma hos oss. Men nu kan han få för sig så här, jag bär alltid upp honom för han har ju det här med ryggen. Så att han får ju helst inte hoppa mycket och så. Det gör han ibland också för att han gör lite som han själv vill. Men jag försöker stoppa honom så jag alltid bär honom och så. Så kan jag bära upp honom och gå och lägga mig. Och så hoppar han ner och går och lägger sig i sin egna säng. Och sover i sin egna säng. Alltså så här. Det är också så här. Är det någon ålderskris, Anton? Eller vad är det du går igenom? Berätta nu. Okej, nu har jag hämtat ut ett paket här. Och som ni ser kanske, om ni håller koll på det jag gör och så. Majstor, det är ju hundprylar. Hund och katt, men hund för min del då. Så vi ska köra en unboxing på det här lite senare. Okej, alltså jag är ju handla här nu. Jag tänkte inte alls att jag skulle handla till det här nu som jag hittar. Jag vet nämligen, jag har planerat till nu till påsk ska göra en påskäggsjakt då för hundarna. Såklart ska de också få fira påsken liksom. Så då har jag planerat att fram till
det så ska jag köpa såna här. Jag visste faktiskt inte det förrän nu när jag började liksom så här forska om det. Jag har aldrig gjort sånt där förut, nämligen jag har aldrig gjort det själv heller när jag var barn. Jag visste inte att det fanns så här pack med såna här. Det är äggjaktsägg helt enkelt i en sån säck. Jag tänkte först att jag skulle köpa massa såna här små, ni vet, såna som man köper till andra och lägger godis i. Det har jag fått när jag var liten. Jag tänkte mer att jag skulle köpa typ massa såna. Det hade också blivit jättedyrt, men nu har jag hittat dem. Jag tänker, jag ska faktiskt slå till, så har jag ändå liksom. Hallå! Titta vad jag har tagit med. Ja, det är massa grejer här till det faktiskt. Ska vi unboxa det lite snabbt så, eller? Alltså det är ju egentligen lite kul så här. Jag som ni vet, alltså, jag bryr mig så mycket om hundarna och så här. Ja, jag har så mycket grejer till hundarna, så här, massa olika prylar och alltså typ allt förutom ordentliga matskålar. Alltså jag har ju den senaste tiden serverat mat till dem i så här, ja, de här, just nu kör jag på de här plastskålarna som barnen får när de kommer på besök här, så får de sin mat där i typ. Jag vet inte varför jag inte har haft en ordentlig matskål tidigare. Jag har i alla fall kommit till underfund med det nu, att jag känner att ni ska höra det. Det är klart ni ska ha det! Så jag har köpt den här nu då, ifrån Majstorm. Och det som gjorde, egentligen tänkte jag att jag bara låg till en butik och köpa så här check. Men sen såg jag faktiskt att det här fanns inne på Majstor helt enkelt. De här skålarna, jag tyckte om färgen jättemycket på de här. Nej, jag har något med en. Jag har ju beställt två eller? Ja, jag har beställt två stycken, antal två matskålar. Vad synd. Jag får ta och skriva det till dem så att jag vill få hem det andra. Då får ni delas på den här så här fram tills det. Kan ni klara ni av det eller? Jag vet inte, det kändes bra. Jag gillade verkligen den här skålen när jag såg den där inne. Alltså det är så här. Och titta vad jag mer har köpt. Jag har köpt äggjaktsägg. Det här är finkul, fattar ni sen eller? Och alltså det blir jättekul, men ni ska inte ha dem än. Så lägger de där tills påsk helt enkelt. Man får vänta på det goda, vet du. Okej, nu har jag faktiskt tänkt mig att jag ska ta och göra en liten sallad till hundar. Därför jag var och handlade helt enkelt. Det handlar lite annat också, men främst till det då. Det finns ju, det jag tycker är väldigt kul med just frukt och grönt. Mestadels att det är så många olika smaker. Och mycket av det är helt ofarligt för hundar. Och det är någonting som bara ger fördelar liksom för hud och vissa grejer. Bara för lederna och pälsen. Om ni följer mig då igen på min Instagram så vet ni om det, att jag ofta brukar preppa deras foder. Kan ni lugna ner lite i bakgrunden eller? Ursäkta. Ja, jag brukar ju preppa deras foder väldigt mycket med olika grejer så här varje dag. Både för att jag tycker att det är roligt att erbjuda någonting annat än bara hundfoder hela tiden. Så här, men också för att jag har sina fördelar och jag märker att det är lite roligare. Och Anton speciellt blir helt så här jättetaggad när han ser att jag står och fixar med hans foder. Och jag har märkt vissa fördelar med pälsen och sådär, med angående liksom hur lena de är och sådana grejer. Men jag vill också bara få sagt att alla hundar är ju olika känsliga och sådär. Till exempel Anton var ju skitkänslig när han var liten. Då kunde jag inte ens ge han sådana här grejer, liksom frukt så här, och milda grejer. Han fick jättedålig mage jättelätt. Så att det här är någonting som han, så här har han bara blivit bättre på liksom med tiden, att hans mage tål allting nu, precis som Bestans har gjort hela tiden. Och alla de här grejerna som jag kommer att erbjuda idag är deras sallad, är grejer som de har fått tidigare, som jag rekommenderar liksom inte att man gör en sallad till sin hund helt random som inte är van vid att få annat än sitt foder och hundgodis typ. Men vi testar nu, det blir faktiskt fett mysigt. Jag tänker också att jag ska göra lite av salladen till mig själv faktiskt, men den verkar ju bli god alltså. Okej, här har vi resultatet av de smaskiga salladerna. Alltså ser det nice ut? Jag gjorde en också där till mig själv. Den ser dock lite tråkig ut, men jag tänker att jag vill inte riktigt ha persilja i kanske, eller? Det blir lite av en kombination, men jag tror inte hundarna tänker så värst mycket på det. Varsågod. Svalde du nu? Det är bra för dig, det kanske inte var det godaste du vet. Du slickar ju i allt annars. Men detta är en riktigt fin smakare, alltså hon tar så här varje bit. Bit för bit och smaka lite så. Persiljan är kvar där, ja. Ska du springa efter? Du springer för snabbt här, Dan. Det är typ svårt att fånga Bettan när hon så här får sina ryck och när hon verkligen springer och leker. Så här, ni fick ju se lite där förut när Marshall var här. Han skulle ju dock precis åka när jag gick ut med dem där, men han i alla fall lekade lite snabbt och lekte massor igår också. Men det är ett sånt tillfälle där ni verkligen kan se att Bettan faktiskt kan leka.
och kan uppskatta det, men hon så här, hon är inte intresserad av typ så här, ja, typ apport eller ja, hon bjuder upp till dans själv när hon vill och typ, och det håller bara ett par sekunder så här väldigt kort, så det är svårt att fånga. Tittar man ute nu så här, så kan hon så här, och så springer hon typ så här i galen och sen så här, hon, och sen så går hon lite lugnt så här, så det är lite svårt att svårt att fånga. Hon är ju så här check och det. Bipsar det? Titta, det är samma precis när jag ska filma henne så bara ja. Bra Bettis! Är du så busig? Jag busar till dig då! Visst är det skönt med en liten promenad? Eller hur Bettis? Fantastiskt skönt! Eller hur Anton? Det är så här, inte en enda vind. Och inte speciellt kallt heller. Okej, okay, ni är klara nu eller? Okej. Okay. Bettan, sitt. Duktig. Stanna. Bettan klarade inte testet. Vi kör igen. Stanna. Bettan är liksom inte så arbetsvillig. Alltså hon är så här, åh, inte motiverad. Men vi jobbar på det. Stanna. Nu tappar hon fokus. Hon kommer ännu inte hit. Duktiga, kom! Vad duktiga ni är! Ja! Godis. Och godis. Ni ser den här som jag har kopplat på, det här ullkopplet så, som går ut i två, så jag kan ha båda hundarna kopplade i ett ullkoppel. Det är så sjukt skönt. Jag pratade om det tidigare. Så här kort efter att jag köpte det på Arken Zoo, by the way. Då sa jag det att jag var väldigt missnöjd och så här över det så. Men nu har jag liksom insett med tiden att det funkar jättebra till vissa typer av promenader. Typ, ibland vill jag att hundarna ska gå mer nära varandra och inte så fritt. Då är det här perfekt. Typ när vi går längs vägen och så här, då får de inte gå hej vilt hur de vill. Men typ på vissa promenader, alltså på andra promenader när jag vill att de ska få gå lite hur de vill, då är det, funkar det inte så bra. Men det är väldigt skönt att ha. Helvete vad smidiga ni var då. Vänta på mig. Du klarar dig Bettis. Det här är jättebra träning. Gå upp. Duktig kille eller duktig tjej. Fan, det här är ju rena bergsklättringen. Chillar du Anton eller? Gott. Det här är ju inte inga problem för dig eller? Nej, Bettan bara ramlar fram. Det är gott. Du försöker i alla fall. Jättebra balansställning Anton. Okej, vi testar en grej här då. Stanna. Lägger vi den där. Varsågod. Och du missar ju massa. Ja, det kanske inte är det godaste. Det är lite torrt så kanske, men det går ju hem. Det här är ju väldigt läskigt för en liten Bettis. Stanna där. Jag håller i henne så tror att man är flå ihjäl sig. Kan du gå framåt? Hon är som helt stenad. Kom igen då. Bra Bettis. Kom igen. Duktig. Ser ni hur omotiverad hon är? Hon bara, jag hoppar hellre ner. Duktig. Jättebra. Duktig tjejen. Åh vad du är duktig. Och så börjar vi ner dig så. Kom Bettis. Ja kom. Duktig tjejen. Och det där är så bra. Och du kan. Jätteduktig, vet du vad. Jag blir så jävla stolt. Alltså när hon kom till oss så kunde hon inte ens gå upp för rampen. Alltså upp till soffan som vi har. Jag har blivit så mycket starkare, självsäker och bara, alltså gud, jag blir nästan helt bra Bettan. Står du bakom mig igen nu eller? Ska gå ner och säga hej? Oj vad taggad Anton är nu. Nej Anton. Titta, solen kom fram nu också. Väntar vi lite. Åh ja. Åh, oh, det är fan varmt. Okej, okay, vi är hemma igen. Vi avslutar med lite smaskigt här på gården. Så. Jag ska skriva in på den. De här, alltså, eller egentligen många såna här ben är ju verkligen ganska grisiga. Så jag vill gärna passa på att ge dem det på utsidan när... Oj. När möjligheten finns då, när det är så här fint väder. Är ni trötta nu, eller? Jag har inte ens hunnit ta av era sele. Ska jag fixa det, eller?
Kanske bara ska jag låta dig sova. Det är ett väldigt bra tillfälle att säga det nu. Vart jag har köpt hundarnas selar någonstans. Det är verkligen en fråga jag får så sjukt mycket. Jag vet inte vad det är. Eller jag fattar, alltså jag är ju nöjd. Men jag fattar inte hur ni kan vara så intresserade bara av att se den. Den är bara så väldigt simpel att ta på. Även folk som inte har hund fattar ju ändå hur man gör med denna. Den är väldigt, alltså, så simpel. Av och på, snabb. Det är inga så här konstigheter. Bekväm för hunden också. Väldigt bra kvalitet, fin färg. Alltså jag tycker om allting med den. Jag ska använda mig av den här idag har jag tänkt. Jag köpte den bara för någon dag sedan och inte använt den. Den är helt ny. Okej, min tanke är så här då. Bettan, det var lite så här. Okej, nej, Anton får leka med bollen. För jag tror att Bettan kommer inte riktigt fatta det än. Jag måste ha typ en kvalitetstidsdag med henne någon gång. Så jag verkligen kan lägga all fokus på henne så. För det blir ju ett... Det är lite tricky sådana med två hundar. Men okej, ja, Anton får ta bollen. Och jag ska göra ett spår av mat till Bettan här ute. Jag gör så här, okej. Och då får jag nog lägga det ganska tätt så hon ser liksom att det är ett spår. Och sen med tiden får man lägga det längre och längre ifrån varandra. Okej, ni är med nu då? Nu kommer det hända väldigt mycket här. För er som tittar då tänker jag så här, på att Anton är igång och hon är också igång. Jag ska försöka filma det så bra jag kan. Sitt. Varsågod. Han har ju testat här förut så du kommer att snå det här. Har du sett? Här. Titta. Bra, Bettis. Bra där Bettan, du går tillbaka och dubbelkollar så att du får med dig allting. Det är jättebra. Oj, host. Oh my god, hör ni? Jag tror det är svanar. Ja, det är svanar. Hör ljudet. Och det blir motljus som fan. Alltså det blir såhär, jag en helt speciell känsla så här, om man typ är ute och går en promenad och jag så här, stannar upp och bara... Då är det mycket så här tystnaden jag njuter av. Men också så här lite fågelkvitter. Alltså så här, jag är ju som en kärring med sånt. Eller det kanske inte... Men det är så här, jag njuter verkligen av ljudet av så här fåglar och landet. Jag bor på landet. Och det är några stycken kvar i fortfarande. De fixar det eller? Oj, jag skvättade in någon jord eller någon sån liknande i mitt öga där. Det är gott. Nej, vi bor på landet och vi bara myter på landet och det är bara så jävla gott. Har du fått ut det nu? Får jag känna? Den är tom, Anton! Bra! Men du kan fortfarande få leka med den om du vill. Jag tänkte att jag kanske bara ska göra rent den eller? Ja. Så, har ni fått med solnedgången där nu eller så där? Checkar ju vad jag är check och redo. Nu ska jag faktiskt gå här och plocka bajs. Hundbajs, det är sånt som kommer med på köpet när man köper en hund. På tal om bajs, hundbajs så har jag faktiskt, det är en sån sju, alltså det är så här lite så här, det är en video det jag har faktiskt tänkt på att göra. Det är att ta en bild på en hund, en och samma hundbajs under ett års tid typ för att se hur den liksom försvinner typ, eller man ska säga. Som den här som, I took a selfie each day, eller every day in about a year. Typ en sån video fast på en bajskorv då, tänkte jag, men ja. Oj, Bettis! Vilken tvärnit! Just med apport och sådär, alltså kasta boll. Anton älskar bollar och det är verkligen någonting som det är, jag tror, hans största, liksom det bästa som finns i livet. Men det är ju också någonting som vi får inte göra det hur mycket som helst. Jag gör bara det ibland så här, och inte varje dag och så för att han har det här med diskbrock då. Och då har Jossan som jag åker med i Svenska Djurambulansen har ju sagt det då. Hon är utbildad med sånt så här, med hundar och kan en hel del. Jag har tagit emot mycket tips från henne och det är att såklart får jag göra det så här ibland, men inte för mycket, för att det blir det här snabba springa och snabba vändningar så här, och det är inte så bra för ryggen, men samtidigt är det inte bra för hans rygg heller och typ så här leka jättevåldsamt med andra hundar. Men jag vill inte ta ifrån honom allting jag tycker om i livet, för det handlar bara om att göra allting i rätt mängd. Eld med mål, som man säger på danska. Okej, jag tänker så här, jag ska faktiskt köpa en... Jag köpte också häromdagen, köpte lite hundleksaker till hundarna. Jag vill köpa en till för att jag behöver mer bara. För jag har ju både hemma och så har jag på kontoret också. Anton är inte jätteförtjust i hundleksaker egentligen. Så det var därför jag tog bort alla för ett tag sedan. Men nu har vi Bettan och jag har märkt att hon gillar faktiskt leksaker. Jag tänker faktiskt att det här är den bästa. Mm. För att alltså, så här, de gillar såna här jättemycket. Men de håller ju fan i en kvart typ. Vad har jag köpt? Tyckte du om den här dagen? Vad tyckte du, Bettan? Ta initiativ här nu. Ja?
Vet du, du har ingen åsikt om någonting här i livet. Kolla, gör du i ordning faktiskt lite grann här förut. Blir du lite så här, lite mer mysigt. Det här är liksom hundarnas zon då, som ni ser. Jag tänker att jag avslutar videon här nu, för det var det som jag skulle filma idag liksom. Jag har ändå filmat hela dagen och så, jag ska bara chilla nu resten av kvällen. Saturday night! Tryck på like om ni tyckte om den här videon, så kan jag fortsätta göra sån här en dag med hundarna videos ifall ni diggar. Nu är det där skuttet nyss, vet. Fan, fick jag, det var det jag sa förut, det är svårt att fånga henne innan hon gör grejer. Ah, ja.